Hello everybody, it's me, Ilya Snetsky. I just want to say that I'm outside with a dog, and it's autumn now, so it's a bit cold outside, and I feel like it's cool. It's not too cold like the winter, but I also like the winter because I like to have snow, because we are having snow here in Sweden. I'm filming with my mobile camera because my phone camera because I don't have the school camera which I were filming with when I took the Swedish vowels when I did that movie YouTube clip and when I do better challenge. So this isn't that good like them. Like the camera in school. Yeah, exactly. I can show you a bit around. It's me. My Jack. Subscribe if you want to. I'm reading all of your comments, of course, because I need to get feedback and I'm taking the feedback. Absolutely. I will do various kind of learning out something, teaching something, and be funny, and yeah, that will be me. I will also show the bloopers on this video because, yeah, you know what to say. I just taking a walk and go outside and yeah, feel like it's a nice Sunday without scary clowns or happy clowns. Yeah, that to speak about, some people or many people do hate, they are scared from them because they are like are scary. I'm thinking they are happy and they are entertaining me. They are like I feel happy with them when I meet some clown. So I'm not scared at clowns and I think that clowns shouldn't like shouldn't be scary. They should be funny, entertaining people, and feel be in a hospital helping siblings to the sick children. Thanks for me. Bye. Have a nice day. Sunday, 16th October. Hej, det är Elias Nietzsche här. Jag tänkte göra en video där jag pratar svenska. Endast svenska då. Jag är ute med hunden. Jag går på en promenad just nu. Det känns väldigt bra. Det är skön höstdag. Det är lite kallt. Men det känns ändå bra. Era kommentarer. Och det ska helst vara konkreta saker. Om ni vill att jag ska förbättra mig. För det skulle vara jättebra. Sen så kan ni kommentera vad ni vill. Alltså, om ni tycker att videosarna som jag gör är dåliga, roliga, tråkiga, ointressanta, vad vet jag. Så kommentera det. Och se hur jag kan förbättra. Nu filmar jag ju med mobilkamera så att det blir ju inte liksom lika bra kvalitet som skolkameran. Som jag använde när jag höll på att göra Battery Challenge och svenska vokaler för att lära engelsktalande de som pratar engelska de svenska vokalerna helt enkelt. Sen vet jag inte om jag ska ha den här videon ihop med den engelska så att det blir en lång video eller om jag delar upp dem i två eftersom att
Det finns både för- och nackdelar, för den engelska videon är lite kräff eftersom att jag är väldigt dålig på engelska. Alltså liksom att prata engelska, men inte liksom skriva kanske. Skriva är mycket bättre på än att prata, och läsa det är jag bäst på i engelska. Lyssna och förstå, sen är det läsa, förstå, skriva. Eller skriva eller läsa, jag vet inte. Och att prata engelska är jag sämst på. Så är det för mig. Ja. Men i varje fall så är det söndag idag, 16 oktober. Och jag kan visa lite runt omkring. Där är till exempel en förskola som heter Himmelsvägens förskola, tror jag. Ja. Jag har inte gått där. Däremot så tidigare i mitt liv, liksom lol. I 8 och 9 så provade jag här i Storrätta på en förskola som heter Lillveten. Lillveten heter den. I det här videoklippet kommer det också vara bloopers. Ni kommer se bloopers. Jag vet dock inte vad jag ska lägga, alltså när jag ska lägga upp det här. Men jag antar att jag kommer lägga upp det idag. Ja, alla ni som saknar Christian Slash-kanalen. This is important. I will take this in English too. You know the channel I used to have before. The channel I used before. This channel. It was deleted because I were having the account with a school email, and after that I ended the school. The channel doesn't exist. Så efter jag jag kom ju till gymnasiet. Efter jag var på kunskap i alla fall, så kom jag till IT-gymnasiet. Och då försvinner e-mailadressen och allting. Det tas bort liksom från kunskapsskolan och allting. Så därför så finns inte Christian Slash-kanalen längre. Men jag kommer såklart att liksom försöka lägga upp de videorna som Christian Slash. Eftersom att jag laddade ner dem, eftersom att det är liksom ändå mina material. Liksom de videorna jag har jobbat på lite grann. Så att jag kommer lägga upp dem. Jag vet inte exakt datum. Jag har ju börjat lägga upp, jag till exempel chokladpuddingen som är väldigt kort har jag lagt ut på YouTube liksom. Men de andra grejerna som jag hade på Christian Slash, liksom så här godnatthälsningen och alla de där sakerna kommer jag ju börja lägga upp sen. Det var om Christian Slash. I think it's important for you to know that. Så att, ja, nu blev inte den här videon bara svenska. Men jag tycker det är väldigt väsentligt att ta upp där. För att det har ändå med er följare att göra. Och alla som tittar. Hej då! Jag gillar ju... Pratar jag sämst. Vad heter förskolan? Ja, bytte skola. Old outside. Sorry. Many things beyond YouTube. I don't know what's like topic I want to clowns. Hate clowns and all kind of that stuff. Yeah. What they eat. Ja, vad ska man säga?